Anders. Anders. Bra, jobba med nacken. Helt rätt. Helt rätt. Kan du gå över med knät på andra sidan, Jennifer? Om du vill. Tryck på! Stabil hela tiden, Jennifer. Stabil. Låg tyngdpunkt. Låg tyngdpunkt. Bra. Ännu lägre med huvudet, Jennifer. Ännu lägre med huvudet. Och vrid ut kroppen. Bra. Winner, final by submission, Jennifer Pettersson.